Varmt välkomna ska ni vara till Quiz Aleta Live som vi kör här varje fredag. Det är dags för mig att möta Otto här, två debutanter i just detta formatet. Är det debutant, alltså debut för dig? Ja, jag har aldrig sett Quiz Aleta Live förut faktiskt. Du är bara sån räv i det här sammanhanget. Ja, men båda vi är ju rävar i den här studion. Mm. Det är lite av vår studio där kan man säga. Mm, jag är en dold räv kanske. Men du syns i andra sammanhang, ja. Men ändå i det här rummet. Så vi är bekväma i platsen, eller i rummet, ja. På stolarna. Det känns skönt att... Och med, liksom, med tittare och med chatt som man känner igen. Nu försvann chatten bara för det när jag skulle hälsa på dem. Men hur är läget med Otto en fredag som den här då? Det är jättebra med mig. Jag har precis käkat indiskt. Och jag tog italienskt. Ja. Får se om ni kan vara avgörande faktor sen till... Ja, jag har ju redan sprungit på toa. Men det, alltså, toa-break får man inte ta. Nej. Då, det kan kosta poäng liksom. Och ställer jag en fråga öppet här liksom. Nej, men det är bra. Ja, vi firar in helgen med Dobb som vanligt här. Det är härligt att det har blivit lite av en tradition det här. Ja, det är väl en quiz av det där har det väl blivit. Ja, exakt. Vi tar en öl och tar lite lugnt och ställer lite fotbollsfrågor till varandra. Hur mår du då? Jag mår bra. Lite semitrött, men nu kommer man igång här när det vankas quiz. Så att det känns bra tycker jag. Det är fint att så många är med oss. Bara en ensam stackare från Twitchen. Men de brukar vara lite trögstå. Ja, just det. Man ser det där vid ikonen där. Mm. Nu har jag koll på det också. Men det är... Viktor Frisk in och snurrar. Jajamän. Och vi har redan säsongen... Har vi kanske inget så här datum exakt som vi kan säga att när det börjar. Men inspelningarna har börjat så att sinom tid så rullar de upp på Dobb TV. Maila Anders. Du fick en fråga här av Pelis. Pelis. Ja. Vilket lag du håller på, Otto? Ja, igen till och med. Ja. Nu, AIK ser vi bara kort då. Och du då? Och inget mer? Nej. Utom Soknes. Nej, så jag är lite nervös inför den här. För det känns som att jag är rädd att du har skrivit mycket frågor om just allt annat förutom svensk fotboll. Ja, nej, vi får se. Jag kan nog bjuda till. För jag är nästan mer nervös för frågorna jag har försökt. Om de håller eller inte. Precis, hur de landar hos dig. Ja. Nej, men vi är ju som sagt nykomlingar i formatet, men vi har ju en tabell. Jag tror inte det är någon som spelar fler än en match än, men den leds väl, Victor, har du koll på det? Vem leder det? Tabellen? Det är Victor själv som leder, och det visste jag faktiskt inte ens när jag frågade. Vilka är det här? Jag skulle ju ha frågat om jag visste det. Fan. Jag vet, Hoffman, Fjäll, jag, Sabri, Victor, Anton, hur leder man på målskillnad? Har tre poäng vardera, men vad sa du? Alltså beror det på var matchen slutar. Ah, okej. Okay. Ja, det är sant, ja. Just det. Ja. Jag är lite fredagstrött, ja. Ja, exakt. Så vi tror Hoffman leder på målskillnad, men det är fyra eller fem stycken som har vunnit helt enkelt, så vi får se vad vi kanske blir. Nej, man kan inte kryssa heller, va, eller? Ja, så att någon är av oss ni som kommer in med en någon av oss liksom kommer ligga i toppen eller botten. Ja. Men ska vi dra igång då kanske? Victor, hur många är vi? Vem är det som... Första frågan till mig? Okej. Okay. Så det är min fråga som kommer till dig nu? Ja. Ja. Okej, okay, spännande att vara först ut här. Ska jag läsa upp den då? Eller? Ja, det får gärna göra. Okej, okay. Under en match 2007 mellan Halmstad-Kalmar skällde Jan Andersson ut Nanne Bergstrand. Alla vet vi nog på ett ungefär vad som sades, men vad var anledningen till hans ilska? Är noll förvånad att vi dyker djupt in i allsvenskans historia här. Du hade bra koll på. Jag måste tänka lite här nu. HBK och Kalmar, Janne mot Nanne. Bara där blir man ju jätteglad. Det var det jag tänkte. Det är så två klassiska lag, två klassiska tränare. Jag vet inte alls vad som sades faktiskt. Jag ser liksom bilden framför mig att han liksom... Fy fan vad dålig Nanne. Ja, att han är liksom helt blodröd i ansiktet så här. Mm. Men jag har fastän så att, eller om jag tänker efter lite nu kanske så kan jag klura ut den. Men jag tror... Alltså det är ju, jag kommer vara snäll i den här okay. svaret. Är du där och snuddar så kommer du få det. Ja, men jag velar mellan två scenarion här. Och jag tror att det har att göra med någon fördröjning av tid. Men jag antar att det inte är rätt svar, eller så här, det kan man inte svara.
För det kan ju finnas olika liksom, typer av fördröjning. hur han fördröjer tiden är väl kanske det jag ska hitta på då. Jag är fasen. Det står still just nu. Jag ser liksom de här klassiska YouTube-bilderna framför mig. Men det är också bara skriket jag har tagit med mig därifrån. Inte vad som orsakat det. Och det som var min tanke. Klurig start här. Men jag måste väl komma på ett svar då. Vad kan det vara? Vad kan det vara? Jo, man känner sig ensam nu när chatten har försvunnit med. Och de här hjälpmedlen då? Det är att vi får kolla på chatten. Ska jag börja med det kanske? Och ringa. Ja. Det är de två vi har. Bara för att få en bra start så kanske jag börjar. Eller kanske, nej, det kanske man ska spara till sen. Men, jag svarar nu helt enkelt. Det är, annars blir folk trötta på att höra min röst här. Jag har ingen stress. Jag sitter gärna. Jag chansar på att han bollen rullar ut och han skickar i botten ännu längre. Liksom. Okej, det är ditt svar. Och då blev Janne rosenrasande. Ja, du är ju... Ska jag säga svaret då? Ja. Jag säger att det är fel. Ja, det var det jag tänkte. För att svaret är... Ingen har svarat chatten heller, faktiskt. Otsportslighet har Robin Durmas. Hade det rätt? Ja, det skulle jag säga. Men anledningen är... För det är ett väldigt stort begrepp. Ja, nej, men jag skulle, det, då hade du också fått... Förklara. Utveckla din... Ja, exakt. Men anledningen är... Halmstad spelade ut bollen. Ja, det är ändå en när den spelade lågskadad. Ja, för att ja, de spelet. Kastade hem till sina egna. Kalmar tog det, utnyttjade det och gjorde 1-0. Aha, så pass. Och då blev rosenrasande. Nanne, vad fan. Men den hade du kunnat ta. Den är ju inte... Nej, jag var ju... Du var ju där, Rosen. Ja, jag var på rätt väg, men nej, det villes inte. Nej. Så där start helt enkelt. Bra. Men vi rullar väl vidare med min fråga till Otto. Oj, vad spännande. Hur säger man tunnel i England? jag kom på den precis innan vi gick in här faktiskt. Så den är ändrad? Alltså du fattar begreppet vad jag menar. Alltså, stå en tunnel mellan på en motspelare, vad säger man? Hur förklarar man det i England? Liksom? Oj, jag har ingen aning. Har du inte det? Nej, stå helt still. Jag visste, jag sa det till Axel. Jag bara, det här kan vara en sån som bara helt passerat. Ja, totalt. Och det verkar som... Här vill jag nästan ta direkt hjälp. Ja. Jag känner ringen på röven. Det är en chansning att ringa honom. Jag har lovat Fabbe att ringa honom. Ja, jag har tänkt att det kan bli kul att bara ringa honom. Båda ringer honom. Ja. Man kan göra sånt, du vet, som, nu ska inte jag störa dig för mycket, men den klassiska, han som vinner en miljon. Ja, just det. Amerika, han som Britens postkommunionär om den Amerikas. Bara förklara. Ja, exakt, bara, jag kommer vinna en miljon. Så gör man till Fabbe. Sista frågan. Jag vill bara säga att jag vann mot Otto. Jag har bara quizat för live. Exakt. Jag tar till chatten. Jag har aldrig hört det. Du har aldrig hört det? Nej. Vi får se om du har hört det när liksom, Victor är med mig klockan också. Så du har 30 sekunder på dig från och med nu. Nutmeg, bra, då tar vi det. Inte dugout då? Nej. Eller the meg? Nej. Du chansar på det som alla har skrivit. Ja. Ja, men nutmeg. Jag är totalt. Du har aldrig hört det? Jag har aldrig hört det. Det var sjukt. Så, ja, men det är helt rätt. Bra start för mig. Och 1-0. En poäng får du. Ja, ja, jag det spelar ingen roll hur man gör mål. Precis. Så länge man gör mål. Ja, och, men det var ju... Vad var frågan egentligen då? Som jag tog bort? Som du tänkte ställa? Jag tog faktiskt bort en som jag kan säga, den här ska du ha. Men det var också för att ge dig en bra start, kände jag. Men det var när första allsvenska matchen på Friends spelades. Ja, okej. Okay. Och den hade du har säkert resultat, motståndare och år, va? 2013, 0-0, syrianska. Exakt. den var den jag tog bort. Det var ju, FIFA nu, Street var länge sedan faktiskt. Vi fick dra ut dig en... Har det kommit ett nytt FIFA Street, va? Exakt. Senast jag spelade det var 2006, kanske. Direkt översättning är muskotnöt. Ja, men tack chatten. Ja, skönt att jag har inte heller koll på så jättemycket memes, ska jag tilläggas. Jo då. Nej. Men det är kanske inte någon kreativ tittare som gör en sen på dig. Ja, precis. Hade jag önskat. Ja, nej. Nej, men nu vill jag ta revansch. Så att du får läsa till mig. Stefan, Stefan Silva fick inte förlängt med AIK. För några veckor sedan skrev han på för en ny klubb. Mm. Vilken? Och där hade jag också vilken klubb och vilken division? Ja, men jag tror jag kan båda faktiskt. Ja. Jag tror det är Kista Galaxy Division 4. Är det svaret? Ja. Fel. Va? Men halvrätt.
Eller 1-1. Division 4, men Rinkeby United. Nej, vad fan. Det är typ de två man har att välja på som är möjliga. Nej, vad fan. Men den var väl inte... Rinkeby United. Jag frågade lite här på... Men Kista, det är också ett lag ju. Ja, det är ju Goitons förra. Varför spelar han inte Goitons lag? Men han är väl inte så vaktig. Så bra. Det är ju bra för det, helt enkelt. Ja, men jag tror... Nej, men vad fan. Rinkeby har väl en liten satsning nu, tror jag. Mm. Tydligen. Ja. Ja, men jag har ju sett han på Twitter. Han och vi har ju pratat om det här. I något inom match finns länge sedan. Men jag har bara tagit för givet att det var Kista. Liksom. Men vi pratar om det mycket här på Dobb. Eller jag har. Mm. Min liksom fördom har liksom, den stämmer på vilka frågor jag tror du skulle komma. Nej, det kommer... Det är sådana här kluriga svenska... Ja, den där var lite klurig. Inhemska frågor. Men jag tror inte att det kommer komma bättre för det. Jag hoppas det. Ja. Ja, piss. Piss. Då kommer min fråga, och det är en geografifråga. Från vilka städer kommer dessa lag? Real Betis, Wolverhampton och sen är det väl IK. Och då är det, ska jag sätta alla tre? Ja. Sleipner. Vunnit SM-guld en gång i tiden. Det är därför de kvalar in här. Bredvid de andra klubbarna som är kanske lite mer världskända. Ja, men det är Sleipner jag har koll på. De andra har jag inte... Det har inte susning. Borde vi ha hänt om... Vet du vilka länder vi är i då? Ja, ja, det är sant. Det vet jag. Spanien, England, Sverige. Det räcker tyvärr inte. Det räcker inte. Vi, men... Sleipner, är det... Östergötland? Det är ingen stad. Nej, jag vet. Och vi börjar. Ja, ja. Jag ska försöka. Det ser ut som du letar efter tecken i mina ögon. Man vill bara sätta sig och googla. Mm. Det är liksom så här, kliar i mig. Det är liksom det man är van vid. Wolverhampton. Alltså jag, det är kul att våra fördomar om varandra har slagit in. Ja, jag letar bara så här ut med det. Du gör det? Nej, men så här, jag kommer ha några andra också. Men det är klart att man går på, du vet, en dålig backhand-sidan helst. Eller slänga över på din starka forehand som är i Sverige liksom. Nej, jag har ju inte, du kommer få se sen. Stör mig att jag inte tar slip med det. Ja. Har de andra två har du inte eller? Överhuvudtaget. Nej, Real Betis. Är det något? Skulle du kunna ha här? Absolut. Nu vill jag snart ha tre svar. Ja. Faktiskt. Ja, men jag säger... Nej, inte... Jag säger Norrköping och Sleipner. Nej. Jag säger ett svar efter sen. Så. Nej, det är Silvia. Det är inte... Ja, Otto. Ja, jag ska. Nu tappar vi tittare på en sekund här som du inte svarar. Jag säger Linköping, jag säger... Vi hade ju... Vilka var det? Jag hör hur det knakar. Jag kommer hamna tok sist i alla fall. Ja, men du kan ju svara i alla fall. Ja, jag försöker. Ja, jag kommer inte på. Jag hoppar den. Du skiter i alla tre. Nej, jag säger Linköping om Sleipner. Ja, det är Norrköping. Norrköping, ja det var Norrköping. Och sen är Wolverhampton från Wolverhampton. Va? Okay. Och Real Betis är från Sevilla. Så att många... Jag visste att det var någon sån... Många med rätt svar i chatten. Derbygrej där. Men att du kunde ju chansa. Bara. Ja, jag vet. Men min... Mitt system i kroppen funkar. Nej, men Nej, men den var bra. Det var dåligt av mig. Ja. Det känns bra för att kan jag kvittera. Det är kul nu. Att sitta här nu för att man har alltid suttit och... Man har varit kaxig. Ja. Mm. Men det är ibland står det still. Det är man inte. Det här var liksom en tydlig stå still situation för dig. Ja. Men vi tar nästa. Men jag sa Norrköping.
Ja, först. Fast, och sen bytte vi till Linköping. Exakt. Ja, okej. Okay. Ge mig 2 av 3 svenska spelare i Chelseas damlag. Ja, fasen, nu får jag... Ser du? Nu får jag nog... Ja, absolut. Men jag ska också komma på en av dem. Jag tror ju att Magdalena Eriksson är kvar. Jag vill minnas att Marcello skrev nu Sevilla för helvete. Hon slog en straff i någon semifinalkupp här för en slags, Magdalena Eriksson. Sen har vi en målvakt med, men jag är osäker på hennes efternamn. Hon heter ju typ fan. Men det ska finnas en till alltså. Klurig. Vi har ju haft så här Hedvig Lindahl, vi har haft Sofia Jakobsson. Men de har ju lämnat tyvärr, så att då får man inte poäng för. Men det är en målvakt som är även skriver bloggar på fotbollskanalen och så vidare. Hon vet jag spelar Chelsea, men hennes efternamn är det som inte kan. Nej, det är det du behöver kunna. Mm. Det är inte långt med att hon skriver på. Det är något sånt här på M-U-J eller M-A-J eller M-I-J och sen något annat. Mitovic eller Mujatovic eller... Nu gav jag dig... Egentligen vill jag ändra den här nu. Varför det? För nu vill jag sätta alla tre. För att du bad mig att sätta städerna. Nej, men nu är det frågan ju... Frågan är... Lagt kort ligger. Precis. Nej, men hon heter ju... Nej, jag kommer fasen torska på den också. Och den tredje tror jag inte jag kommer på, faktiskt. Magdalena Eriksson och... Är det tid där, eller? Jag måste verkligen bara få grotta ner mig lite. Stark inledning av oss. Ja, verkligen. Det är så ruggigt svagt faktiskt. Ja. Då säger Magdalena Eriksson och efternamn räcker, antar jag. Mujanovic. Och ingen tredje. Nej. Du kan ju chansa på någon bara. Någon damspelare du kanske kan. Svensson. Svensson bara. Bra gissning. Magdalena Andersson, rätt. Är det inte Eriksson? Nej, du sa Eriksson, ja. Hittar hon Magdalena Andersson? Ja, det är nog Eriksson. Jag tror det är autokorrekt när jag har tagit mitt svar. Ja, jag vill tro att det är Eriksson. Bara att dubbelkolla snabbare. Vilka är de andra då? Eller så är chatten. Vad heter målvakten? Musovic. Musovic, ja. Och så Jonna Andersson. Jonna Andersson. Hon visste jag faktiskt inte. Men jag ska bara kolla, för jag tror det kan ha blivit en... Men det är så jäkligt... Det är så jäkligt trist att man, liksom, man ser henne framför... Jag ser henne framför mig och alltihopa. Men efternamnet är det som krånglar till. Musovic. Är det rätt? Ja, precis. Och jag sa, fan. Ja, men det var... Ja. Han får ju inga poäng för nära heller, tyvärr. Nej. Och du behövde bara 2. Ja. Precis. Men inte... Magdalena Andersson. Nej, piss. Hon gör dubbeljobbet igen. Piss. Ja, nej, men det är en... Jag står på 0 efter 3 frågor. Nämn en svensk herrfotbollsspelare då i Serie B. Rodén. Vänta, vi funderar lite till. Är Rodén kvar? Jag vet inte, Crotone var han väl i. Jag live-googlar sen när jag får mitt slutgiltiga svar. Rodén. Mm. Jag säger bara Rodén. Okej. Okay. Okay. Jag ska dubbelkolla bara. Current club Frosinone Calcio. Som spelar i Serie B. Yes. Så helt rätt. 2-0. Du går ifrån alltså till 2-0. Gagliolo och Björkengren också. Precis, Emil. Men jag tror aldrig Borella snackat om Rodén, tyvärr. Nej, det är nog inte hans gubbe riktigt. Nej, vi får göra det på måndag. Ja, Björkengren, har du koll på honom? Förnamn, tack. Vad är han heter? Så det hade inte du heller? Jo, det är han typ jag är. Men han gick från Falkenberg till Lecce i Christians lag. Ja. Och ja, sen Gagliolo är han italiensk svensk. Men han har varit där länge nu, Rodén. Ja, alltså han har varit i Crotone och sånt där. Så han är ju 5, 6, 7 goda säsonger. Ja. Nej, men vi går vidare.
Vi får inte bli långrandiga här. Men snyggt. Och du drar ifrån. Tack. Här har väl också... Nej, men det här är så jävla... Här har jag också skrivit... Honungsgrävlingen. Jag ska kunna alla, eller? Två av tre. Så här är vi snäll. Alltså, Kisas kaka har vi haft uppe i Quisaleta, i det riktiga programmet. Och det var ett omdebatterat mellan två spelare. Det är antingen Filip Hellqvist. Eller så är det ju en annan. Men enligt Fabian Ahlstrand så är det Filip Hellqvist. Fortsätt. Och han har skrivit liksom... han skrev ju frågan... Så den, den vill jag ha rätt för, om det nu är rätt. Vad sa du? Vilken sätter du den på? Kista skrika. Och Maradona. Det finns väl en fotbollsspelare som heter George Moral typ. Okej. Och det är allt jag har. Och honungsgrävlingen, jag kommer aldrig kunna sätta den i hela mitt liv. Ja, sätter du dem du har sagt så får du ett poäng. Ja. Så du kan ju nöja dig där. Ja, men jag väljer göra det då. Men du kan ju också... Om du nu hade en till. Jag vet att det finns en till på Kistas kaka. Då lägger jag väl till. Det måste ju vara... Han... jag chansar på han... jag heter han, Abgar Barsson. Ja, okay. Han så? Ja, det gör han. Men då svarar du Filip Hellqvist, Morad och Barsson. Ja. Och du har ett poäng. För det är... George Morad är ju Maradona. Och Kista... Kistas kaka. Googlar du Kistas kaka så kommer Filip Hellqvist upp. Så att det finns ingen. Fan vad gett. Men jag tänkte på varandra. Jag vet inte. Vad sa du? Jag uskan. Men uskan. Då är det så här. Du kommer inte upp någonting. När du googlar. Jag vet inte ens vem George Morad är där. IFK Göteborg. Alltså jag har hört hans namn men jag kan inte se honom framför mig. Jag tror det bara var Maradona. Ja, precis. Och det är det jag ska göra. Ja. Vem är honungsgrävlingen? Det är Joakim Sjöhage. Fantasy-kingen. Varför kallas han det? Det står det på hans Wikipedia. Så att då... Och du trodde ju, det här kan Kalle kunna. Nej, jag tog ju två av tre. Ja. Så nej, det var snällt faktiskt. Du kommer kunna två, vet jag. Om jag tänker till det. Ja, precis. Nej, men fan vad skönt att vara inne i matchen i alla fall. Ja. Annars hade jag fasen nästan gått hem. Men jag får också just det, tacka den. Fabian Ahlstrand. För att annars hade jag inte kunnat kisa skaka heller. Ja. Den där, vem var den andra, sa vi, som kallades det? Honung... Nej. Kista ska kalla. Ja, Usken. Mm. Jag vet inte om det är Kista, men han kallades Arkos kaka i alla fall. Ja. Eller kaka. Karlbergs kaka. Ja. Det finns inget tydligt. Men fint. Jag har reducerat. Mm, det har du. Och dags för din fråga. Vilken klubb gjorde Darijan Bojanic allsvensk debut i? Öster. Eller för? Nej, ja, allsvensk. Den är lite klurig. Mm. Han har varit i Öster, han har varit i Helsingborg. Han har varit i IFK Göteborg. Jag vet inte om han gjorde ett allsvensk debut i Öster. Det ser jobbigt nu om jag säger Öster och sen ändrar mig till Helsingborg. Jag säger Helsingborg. Är det ditt svar? Ja. Det är tyvärr Öster. Det är det. Ja. Och sen gick han till IFK Göteborg, så Helsingborg är faktiskt det tredje allsvenska laget han spelade i. Men han såldes på sommaren. Vänta, gick han Öster från... till IFK Göteborg. Jaha, är det den året? Sommaren 2013. Så han spelade första halvan i Öster. Okej, okay, jag trodde sen han var först till Helsingborg. Sen gick han till IFK och sen så gick det ju sådär. Ja, för han ryckte upp sig i Superettan med Helsingborg. Exakt. Och sen gick han till Bayern. Sen gick han till Bayern. Just det, exakt. Ja. Ja, dåligt. Och exakt, jag tänkte så här, du kanske skulle utesluta. Ja, men det nästan första, bara... första jag tänkte på var ja, ju du sa det, oj, ja. Vad kunde den? Men sen så tänkte jag... Började du tänka? Dåligt. ja, jag vet. Ja, men det är ju, han är ju smart där. Ja, det blir lite dubbelluring. Det var ju det som jag tänkte så här, men det, då kanske jag tänker att det blir för lätt. Exakt. Om det jag tänkte liksom, ja, dubbelt upp. Men ja... Ja. Dumt, jag tänkte säga det också. Jag har hellre fel om jag säger Öster och det är Helsingborg. Ja. Så väljer jag ändå Helsingborg. Varför då? Ja, hjärnspöken. Ja. Ja, men vi går vidare då. Så får du... Ja, men kolla. Alltså. Vilken för detta politiker sa sig ha spelat fotboll mot Nacka Skoglund? Det här stämde ju inte då. Nej, han det är en jävla elak fråga. Men det kanske är dags för chatten då, om de har koll.
faktiskt, för att jag har inte en susning. Och det var ju ett par år sedan Nacka var aktiv. Var du mot? Ja. För detta politiker? Mm. Mm. Det finns ju en del att välja på. Som ska ha spelat fotboll med. Och jag, att ringa någon. Frågan är om jag ens har... Du får inte ringa Fabbe i det här fallet, för att jag har testat några frågor mot honom. Nej, du får inte ringa Fabbe, jag har ju testat massa frågor på honom. Ja, men har du gjort på kanske Axel med då? Nej, bara en. Och inte denna? Inte denna. Så det är safe att ringa Axel på denna? Axel får du ringa. Kanske gör det, eller så väljer jag chatten. För det här är jag helt lost faktiskt. Så något kommer jag behöva dra. Men jag tror jag väljer chatten. Okej. Okay. Så ja, varsågod. Hoppas de är med mig här. Ja, många svar på Lars Ohly. Jag litar helt enkelt på kära chatten och svarar Lars Ohly. Det svarar du. Mm. Det är säkert fint. Inte den sista som dök upp här. Nej. Lars Ohly. Mm. Det är korrekt. Ja, skönt. Vad skönt. Han fanns inte ens med i ekvationen faktiskt. Nej. Alltså Lars Ohly. Tack som fan, chatten. Du hade ingen susning där. Inte att han skulle ha sagt det. Sen är han lite så här, en skojig gubbe liksom. Han har gjort både det ena och det andra. Så att jag kan ju tänka att han har sagt det liksom. Vi läste någon artikel snabbt här innan. Och då skulle matchen ska ha ägt rum 68. Och sen, hur gammal var han då? Han var 11. Ja, exakt. Sen var det någon report som frågade sig, men vad... Det är ju inte sant det här. Det är pappa som sagt en gång. Så ja, det kan det ha varit så att jag stod vid sidan av. Jag vet inte riktigt nu. Det kanske till och med är så att jag ville så gärna vara där. Matchen kan också ha varit futtig. Exakt. Nej. Men gött. Men Lars Ohly var det. Ja, gött. Skönt att du... Då har vi... Utjämnat. Då är vi lika där och lika i ledtrådar. Ja. Återstår bara samtal då. Mm. Men då tar vi frågan till Otto. Fråga 5. Vad står... Boys för? Boll och idrottssällskap. Boll. Boll. Måste ju vara boll och idrottssällskap. Boysen. Boysen. Boys in the hood. Boys. För O är det. Boll. Jag säger... Boll och idrottssällskap. Eller ska jag ha rätt böjning och så? Eller så här form? Nej. Du får helt rätt för det. Bra. Det är helt korrekt. Och den här tänkte jag att du skulle det ha låter rätt så dumt. Men det är en rolig fråga, tycker jag. Ja, boll. Men det, när jag säger boll. Boll, ja. Boll och idrottssällskap. Vad är det vi ska göra här? Vi har en boll och idrottssällskap. Sen kommer de på, vi utövar lite andra grejer också. Ja. Men vi har också en boll. Ja, exakt. Det är liksom det viktigaste. Ja. Nej, men snyggt. Ja, bollsällskap. Det hade varit fint. Den var du snabb på också. Var det första du sa ju. Ja, och det var ju tur att jag inte gjorde en öster igen där då. Ja, exakt. Är det väl det jag hoppades på när du bara bollsällskap som bara, nej, kanske. Ja, yeah. Jag ska bara gå på första bästa. Ja. Ja, men snyggt. 3-2. Vi tar återigen ledningen. Tack så mycket. Ett år är vi ute efter. Zlatan gör 38 mål i Ligö. Malmö vinner allsvenskan. Steven Gerrard och Per Nilsson lägger skorna på hyllan. Militärkupp i Turkiet och prins Oscar föds. Ja, snyggt. Mycket, det är inte bara fotboll här. Mycket som hände. Man tänker direkt på Per Nilsson här. Zlatan gör 38 mål i Ligö. Malmö vinner allsvenskan. De vann väl både 11 och 12. Och till och med kanske 13 också. Typ. Men jag vet att det är där någonstans vi är i svängarna. Och sen gick väl Zlatan till PSG. Han gick väl typ dit. Antingen var det 10-11 eller 11-12. Och jag tror 38 mål gjorde han nog kanske den andra säsongen då. Och du tänker att såklart det blir andra halvan av den här säsongen då. Precis, det är ju, ja. Så att det kanske är 2030. Men fasen, Gerard sa du la skorna på hyllan. Mm. Då är det lite senare. Och Pennington. Ja, exakt. Då är det lite senare faktiskt. För Gerard vet man ju har spelat fotboll säsongen 14-15. Åtminstone. Kanske 15-16 också. Och sen gjorde han ju några år i Galaxy. Så att det är nog senare än vad jag först trodde. 2016, 2017.
2018, när gick han till United? Det var inför 2018-19 kanske. Är det mycket? Ja, men 2016-2017 kan nog stämma. Eller om det är 2018. Det står faktiskt mellan 17 och 18 nu. Får man ringa Per Nilsson direkt? Har du direkt lina till? Nej, tyvärr inte. Nej. och vilken son var det som hade fötts? Prins Oscar. Mm-hmm. Mm, det står i frågan där. Mm. Och militärkuppen i Turkiet. Ja. Malmö vinner svenska. Vann de? De vann ju... Vann de 17 då? Det finns ju några år att välja på där. Ja, det är ju därför jag slängde in den. Majoriteten av 10-talet liksom. 2017. Jag säger B. 2017. Du säger 2017? Ja, jag gör det. Fel, du skulle sagt 2016. Arr, alltså. Och det är lite blandade svar ändå i chatten. Ja. Jag kanske har fakta kollat fel här. Det är inte min dag. Men majoriteten är 2016 det i alla fall. Det är inte riktigt min dag. För att det kanske var Malmö 2017? 17 vann den. Sen vann AIK 18, sen Djurgården 19. Så det är 2015-2016 den säsongen. Och Norrköping vann 15. Men Tintin skrev först 2014. Jag tycker jag har många stolta... Sen nu, när svaret kommer. Jag menar det. Ja. Men jag tycker jag har mycket stolpe ut. Ja, nej, men du började på 12-13. Ja, ja. Mm. Men sen... Ja. Sen började jag liksom fatta galoppen. Ja. Nej, det var nära... 2015. Ja. Ja, nej, det var... Fel var det. Fan, det känns inte bra det här alls. Nej, men vi... Nämn tre klubbar, Otto. Utanför Sverige så spelar jag i gulblått hemmaställ. Gulblått, Brundby. Hemmaställ. Tar vi Villarreal. Är det gulblått? Och så tar vi gulblått. Och då kan det vara överallt. Utanför Sverige. Är det inte typ så här Boca Juniors? Och det är inte landslag. Nej. Nej. Gulblått. Annars blir det lite ett lätt. Boca Juniors är väl gulblått också. Nej, det kanske jag kanske helt. Det vågar jag inte. Men vi tar Brunby. Och så tar vi Vad sa jag där? Villarreal. Men nu var ska det vara, kan det vara helgult och som något inslag av gul det ska blott? Vara tydliga liksom blandningar eller så. Okej. Det får inte vara en siffra i blått. Liksom. Men om ryggen, alltså siffrorna i bak är blåa? Nej, det ska jag inte kalla det. Det är inte stället gulblått. Liksom. Nej, okej. Chelsea borta tror jag där då, bakom dig. Hemmaställ var frågan. Hemmaställ, ja. Just det. Annars hade det varit jäkligt så här jobbigt läge om den hänger precis bakom mig. Ser den ut så än idag? Ja, för att den är gulsvart. Ja, det gör jag. Då ska vi se. Mm. Har du skrivit ner massa svar då? Jag har några förslag. Men sen så säger du några utanför dem så kommer jag liksom googla direkt. Varför kommer jag inte på några lag på gult nu? Men jag säger... Kul, vad är de här blåa? Tiden kanske, Viktor. Ja. Time is up snart. Alltså, du vet, han sitter med klockan här, Viktor. Han gör det. Nej, men jag säger dem jag sa direkt. Jag säger Brunby, Villarreal och Boca Juniors. Jag kan ge dig rätt för två. Ja, okej. Och Villarreal kan inte hela ge dig rätt. Verona, ja, just det. Ja, även Fenerbahce är ju mörkblå. Men här, gul. Så här, Brunby, Boca Juniors, Villarreal. Ja, Villarreal är helgula. Är de det? Ja. De spelade ju Champions League så sent som i tisdags liksom. Och ställer upp i helt gula ställ. Som du ser här. Ja. Det är helt gult. Förutom då reklam och sånt där. Men tillhör liksom inte ett original ställ. Jag skulle säga att den är gulblå faktiskt. Nej. Jo. Deras färgkod. Det är så här 99% gult liksom. Ja, okej. Okay. Jag tar alltså den. Klubbemblemet är absolut gulblått, men det är inte det jag frågar. Det är hemmastället. Det där är ju intressant. Svenska klubblagar. Nej, jag tänkte bara... De jag kom på var så här Eskilsminne, ja, typ. Även gulblå, typ.
Det var ju snällare av dig att öppna upp för hela. Ja. Så tyvärr. Jag kan inte ge det rätt. Vilka hade du tänkt då? Fenerbahçe också. Man är så jag dum här. Cadiz också springer runt i gruppen. Oh. Las Palmas. Så att det finns ju en... Man är usel när man sitter där. Ja, ju... det står helt still. Parma, fast de är väl mer vita va? Men där också, borta stället. Står det där. Men det låg vilket sagt. Parmas gulblå ställe borta. Ja, men det, du har inte svarat det ändå. Ju. Nej, jag vet. Men det vill bara... Ja. Vi går vidare, helt enkelt. Vem var först med att missa en straff i Champions League-finalen 2008? Oj. 1. Nicolas Anelka. Kryss. Cristiano Ronaldo. Eller 2. John Terry. Jag vet. Det är ju snälla frågor. Ja. Det är verkligen... Ja, nu börjar det bli snällare. Din... Men de andra har varit lite roliga. Jag vet ju att 2 missar här. 99% på att Ronaldo skjuter över. Terry är den klassiska som halkar skjutstolpen. Anelka... vet jag faktiskt inte om han missar eller sätter den, eller om han slår en straff, men det bör han ha gjort. Så att ska jag bara gå på vad jag liksom tror initialt här, så är det ju, och så är det också först, det är det som är så lurigt att du inte bara säger en som missade straff förutom John Terry och så här. Och Nicolas Anelka rör ju till det i skallen här, men liksom, kommer du ihåg den här matchen då? Absolut, absolut. Jag såg faktiskt om den finns jättelänge sedan när det var så här corona-lockdown. Ja. Men jag tror inte jag såg straffarna. Jag såg typ bara 90 eller 120 minuter. Men i början, man lägger inte, alltså du vet, eftersom Terry missade, då är det bara han du tar med dig. Här får jag också säga, här får du alternativ, så här tycker jag att du ska vara lite snabbare. Men jag svarar Cristiano Ronaldo. Du svarar det. Kryss. Och det är korrekt. Åh, vad skönt. Fan vad skönt. Vadå? Terry skjuter ju sista ju. Nej, Terry skjuter ju för att de ska vinna. Ja. Så blir det ju avgörande straffar och då så räddar han dessa. För alla missar. Ja, då okej. Okay. Det är viktigt att uppdatera mig här på att Anelka står ju sista. Som gör att vi kanske kan hålla liv i det med missar. Missar. Fråga inte mig. Nej. Så Ronaldo är ju först med att missa i alla fall. Och skjuter väl över, Victor? Eller? Eller är det utanför? Han räddade den kanske. Ja, men missa vet jag att han gjorde i alla fall. Så att det var ju skönt. Men Ronaldo var korrekt i alla fall. Ja, skönt. Det var inte många svar från chatten där. Nej. Det var en bra fråga tyckte jag. Alltså jobbig. Ja, kul. Som ändå, för att man vill ju ställa frågor typ, blir ju... som rör ens favoritlag. Ja. Men man vill krångla till det lite för dem. Det är tråkigt att gå helt ifrån det. Ja, du kan ju mycket om det. Ja, men ställ det då. Ja, exakt. Ja, exakt. Verkligen. Nej, men så bra fråga. Och skönt att jag fick sätta den också. Ja. Så vi går vidare. Ja. Q7 till Otto. Vad heter då Villarreals tränare som du inte tar upp när Google direkt. Här nu? Nej, jag ringer Fabbe. Ja, just det, du har ju den kvar ju. Ja. För att det här var också en sån fråga jag kände att den här kan också bara flyga över i huvudet. Ja, såklart det gör. Ja. Nej, men du får ringa Fabbe också, då tar jag tid. Frågan är, ska jag ringa honom på... Jag ringer Marcello. Ja, Marcello kollar väl? Det är inte dumt. Han ska ju absolut kunna det. Ja, jag testar och... Jag är med på tiden här då. Och vi får vi se. Vad händer om han inte svarar, Victor? Bränns den då, eller? Om man inte ringer upp under tiden frågan ställs. Då är den förbrukad. Marcello, du kollar väl nu så att du får ju få svara. Och så klassiska bingolotto. Stäng av tvn. Nej, vi testar. Ja, när frågan har ställts då så sätter jag på tiden. Och sen... Ja, exakt. Ja. Tjena amigo. Ja, vad bra. Du är med på frågan eller? Är du, hallå. Vad heter Villarreals tränare? Unai Emery. Perfekt. 3 sekunder tog det. Tack så jättemycket. Vad hette han sa du? Ja, det vet jag inte. Good evening. Ja, vad bra. Likaväl som brittisk kommer från Sevilla. Ja, jag vet det nu. Jag hade koll på det också. Bra, lycka till. Ja, kul att svara. Bra. Hej. Ja,
Tur att du kom på att du kunde ringa en kompis till dig som också hade koll på det här. Förlåt, men alltså jag... Du rör inte så mycket i Champions League-trakterna. Ingenting, jag tycker du kollar hellre på liksom, utsikten, guys, liksom, om du kan. Om jag kan. Så det är liksom bara... Men det är kul att jag irriterar chatten här, men herregud, nivån! Ja. Nej, men grejen är, det är ju en lätt fråga, men inte trej, tydligen liksom. Och det vet ju du om. Ja, så jag tycker det är lite taskigt av dig. Därför vill jag skoja till dig lite. Ja. Du bör kunna. Så jag ångrar att jag inte var lite... Jag känner att frågorna som är kvar till dig, de är väldigt lätta faktiskt. Ja, men det kanske är mina också. Ja, jag hoppas det. Vi får se. Ja. För att det här är inte barnsligt lätt för mig, så det ska ni ha respekt för, chatten. Nej, exakt. Det man ska inte trycka ner folk här. Vi går vidare. Du leder fortfarande med 4-3. Okej. Okay. Vilket mål från Henke Larsson kom först i vinsten mot Bulgarien i EM 2004? Språngnicken eller det där andra målet? Eller det andra målet? Det är roligt. Det är också en bra fråga. De vinner väl med 5-0 till slut. Albeck gör sista när han kommer i friläge. Drar på en halvvolley som målet en touchar in och sen upp i nättaket. Återigen, schysst fråga. Ja, fast den ställer till det för mig. Men jag... vill minnas, fasen, det här är en sån, du vet, som man kommer tänka ihjäl sig på, faktiskt. Men att du skriver det andra målet, är det bara för att ställa till det för mig, eller? Det ena eller det andra. Mm. Kommer du ihåg det andra målet? Nej, det gör jag ju knappt. Precis, så därför... Jag tror det är någon... Gjorde ett snyggt mål. Jag tror det är en frispelning av typ Anders Svensson eller någonting. Han kommer hyfsat ren och gör jobbet och sätter dit den, liksom. Men jag vet inte i... vilket sker av matchen där. Alla målen kommer ju ganska sent, vill jag minnas. Alltså så här, när de väl gör ettan, så då börjar liksom det smattra på. Men första kommer rätt sent, tror jag. Jag tror absolut att det andra målet gjordes först. Det är ditt svar. Mm. Det är fel. Det är fel. Mm. Det andra målet. Det är det andra målet. Det är det andra målet. Ja, rolig fråga faktiskt. Språng. Ja, det var bra, va? Ja, faktiskt. Mm. Du ställer till det för mig. Men beskriv det målet då. Ja, men du är rätt på det. Det är ju, jag tror chippen börjar med anfallet som slås till Anders Svensson. Och han slår in den till Henke som vinklar upp den i första halvlek. Eller nu läste jag. Ja, men nicken är det det andra i matchen eller? Eller är det Sveriges första? Ja, det är andra. Vem är första då? För att det är andra halvlek och så är Bulgarien nära på att kvittera. Exakt. Men då kliver Henke in i leken och gör... Ja. Två mål på några... Eller, har du hela Sveriges målskyttare där? Första till sista? Ljungberg, Larsson. Zlatan. Och så Albeck. Är det Zlatan som gör fjärde? Jag tror det. Jag har inte kollat det. Det kan ju chatten svara på. Så slipper man... Ja, man ska inte sitta och googla här när man sitter här. Ja, det är nicken som han gör till 2-0. Ja, chatten. För det är ju lätt av den här frågan, tycker jag. Sveriges liksom mest historiska mästerskapsmål. Ja. Men det är bara det också, en grej, det är den grejen man tar med sig. Men det är så här, det man glömmer bort i den är ju, jag tycker nästan det som är snyggast är ju Edmans inlägg. Ja, för att det har inte hänt ett liknande sen dess. Men det är också kameravinkeln som gör det. Ja, att det, liksom, det är ju en meter ifrån hans fot typ, och så får man se hela. Mm. Nej, fan, jag känner att jag är på väg att förlora här. Jag tycker inte det är kul alls. Den hade vi med i Vem gjorde målet, Carl? Vad var det här? Ja, vi körde. Tintin skickade in några lekar under några lördagar under Eurotalk Weekend där. Men som sagt, ibland när man gör grafik till saker, då är det liksom bara text på ett vitt papper typ. Mm. Och så skiter man i vad det står nästan. Mm. Så att man tar inte med sig det riktigt. Men skit i det nu. Nu ska du få en fråga. Ja, jobbigt. Vad heter Boca Juniors arena? Återigen. Som de spelar fotboll på. Här vet man ju. Ja. Vänta nu. Är det den ena eller den andra? Jag kan ta en handgranat till. Betänketid. Jag tycker det är sjukt att jag... Ja, du har ju ledtråd kvar där. Men är det... Ja, jag har ett samtal kvar. Jag vet ju vad den här heter. Jag kunde ju faktiskt ringt. Det tänkte jag inte se på. Jag står ju helt... Jag kunde mig ringt Fabbe. Där har han ju satt. Ja, det hade han. Vad är det? Finns det? Heter man så? Inte ens rustning.
Alltså man blir helt blank här inne. Inga hjälpmedel kvar. Nej, du har bara dig själv att skylla nu. Och det är två frågor kvar efter den här. Ja. Sen vet jag inte om vi har något väggspel. Men jag vet vad den heter. Platinum Cars Arena. Ja. jag får lite extra stress på slag nu. Som att man blir så här, men du ska ju kunna, nu måste jag leverera. Ja, det är de frågorna som är jobbigast. När man ska kunna det. Mm. Mm. Det är liksom, det är ju den här, det är den typiska grabbspaningen. Ja, jag ska väl åka till Boca Juniors Arena och bla bla bla. Man kan höra Fabasan säga det i huvudet. Ja. Men, men så blir jag osäker också. Men det är något annat. Vill vi nog ha ett svar? Tror jag. Ring Marcello igen. Mm. Ja. Otto. Jag bombarderar, eller vad heter det? Vi får nog förtydliga det lite. Jag hörde inte riktigt. Hörde du vad jag sa? Mm, inte riktigt. La? Sen är jag osäker. Sen är det ju säkert helt fel. Men det heter något annat. Säg det igen. La Bombardiera. Kan du bokstavera? Nej, det behöver man ju inte göra. Jo, jag måste ju få ett rätt ett svar eller ett fel svar. Ja, men som jag säger, B-O-M-B. B-O-M-B. Ja. Men jag kan inte bokstavera det. Och sen? La Bombardiera. La Bombardiera. A-D-E-R-A. A-D-E-R-A. Eller ett R in där också. La Bombardiera. Ja, eller ett tidigare R också. La Bombar. Ja, du får välja något av det. Nej, jag kör på det första namnet. La Bombardiera. Ja, ska jag ryka på den så tycker jag du är hård. Ja, men det är... Nej, nej fy fan! Det är jobbigt. Jag vet knappt själv vad jag ska säga. Nej, La Bombonera heter den. Ja, där är det. La Bomba... Nej, La Bomba, jag tycker du är väldigt hård. La Bombardiera, säger du. La Bombonera. Ni ser ju här, ge han denna. Det är klart, alltså jag har gett dig så många så här... Två av tre, du får alternativ. Här är bara så... Nej, den här tycker jag är hård. Men Bombardiera och La Bombonera är två helt olika ord faktiskt. Ja, nej, det är okej. Ja, så att du får... Jag värpte nästan fram den. Ja, tyvärr. Det är stolpe ut på den. Ja. Tyvärr. Ja, det är... Också roligt för matchen, Otto. Ja, det är det. Nämn fyra spelare som hade Mino Raiola som agent vid hans död. Inte som, alltså, som var under hans vingar, så att säga. Nej, alltså som fortfarande var... Ja. Zlatan, Haaland... Kamavinga, Matthijs de Ligt. Vad har du sagt? Zlatan, mm. Haaland, Kamavinga, de Ligt. Jag är lite osäker på Kamavinga. Ja, men då har du sagt fyra nu då. Har du redan tagit mina svar? Ja, det är så här, du... Får jag inte tänka på en till? Nej, du har ju slängt ut fyra till mig. Ja, men du har inte frågat om det var mitt slutgiltiga svar. Nej, men jag vill så hård. Nej, men jag säger Kamavinga också. Mm. Jag började ju skriva upp i mina anteckningar alla spelare. Så, ja, nej, det går inte. Nu orkar jag inte mer. Så Victor, du kanske har bättre koll än vad jag har. Det är fel. Är det? Nej, men du skojar. Du stressar ju med dig. Pogba. Nej, det är en hel drös. Är ni säkra på Kamavinga? Lita på Victor. Nej, men fan alltså, vad jag slarvar. Vad sa du? Ja. Nej, vad jag slarvar. Jag tyckte du var stressig där. Ja, har du svarat. Ja, men du har ju slängt ut fyra. Ja, men man måste ju tänka högt. Men sen så var jag ju dum och sa att jag svarade ändå sen. Så ja, jag får ju bara precis. Jag kände mig stressad. Nej, fan vad dåligt att jag inte tar Pogba. Men det gick lite för snabbt där.
Ja, nej, det var... Och jag tänker att ofta när man bara, du vet, de fyra första du kommer på brukar ju ofta vara rätt, typ. Mm. När du tänker sen så börjar du ställa till det för dig. Men nu gjorde jag tvärtom. Ja, det är ju en hel drös. Den ska jag ha, så in i helvete. Men det är också så här, Dirk har ju inte skrivit någon där. Men var han... Han spelar inte spel längre, så att... Så kanske han var agent liksom i något annat. Precis, men det forum. Var ju aktivt. Ja, nej, fan vad jag, den kommer jag gräma mig över länge. Ja, här, sikt. Vilket två lag gick upp direkt från Championship denna? Alltså du är ju verkligen så uppenbart. Från Championship denna vår. Jag tänker också att alltså, du är programledare för TV-matchen ändå som pratar om det är väldigt... matcher dagligen i olika ligor i olika inte länder. Så att, men vi ska se här. Det bör ha Championship. Dig. Informationen. Kan Var det... Nej, det kan jag inte fråga dig. Nu vill jag ha ett svar. Har du svarat om? Ja, okej. Okay. Det var fel. Huddersfield. Bara slänger jag upp. Du svarade alltså? Nej. Championship. Det är ett getingbo det där för mig med alla ligor. Getingboet, Championship. Ja, precis. Och League 1 och League 2. Ja, men där hela drösen. Nej, det ska vi inte. Men det snackar vi om i TV-matchen. Så glad ni gör. Men vilka gick upp då? Det är frågan. Ja. Jag har noll koll på ligan. Mm. Så att var snälla mot mig. Säger Huddersfield. Nej, det är inte alls det. Det är det ju säkert. Ja, visst det. Och Huddersfield och Birmingham. Du har svarat det. Ja. Två fel. Det är Bournemouth och Fulham. Mitrovic, har du... Just det, ja. Har du sett att han liksom... I målet, ja, är typ 43 nu och liksom slått målrekordet. Det har ju slagit mig. Bournemouth. Och han gör aldrig hade mål. Hade du koll på Bournemouth? Mål i... Ja, men det var där. Jag visste att han var på B. Ja. Men inte mer än så. Men jag vet bara... Ja. Det är ju liksom Fulham och Norwich som går upp varannat år för att ena laget... Ena... Men är det League One? Nej, de är Championship, tror jag. De är det, för ligger typ 3 eller någonting. Ja, de är 4. Väl, jag är dålig på... Men jag skulle säga att de är topp 8 i alla fall. Men mer än så vågar jag inte säga. Det har säkert chatten bättre. Får jag kika Championship eller någon mer fråga om... Nej, det tror jag inte, så det är nog lugnt. Ja. Annars får jag skylla mig själv. Det får du göra. Jag ska bara kolla snabbt. Hade ville tre just nu ska vi Soks. Ja, nej, men precis, det var inte så det är absolut inte. De kan ju fortfarande gå upp. Och Birmingham då, om vi får ett snabbt svar där bara. De kan ju fortfarande gå upp. Ja, men var? Ja, det är inte. Men det är ju så här, jag tänkte på Bournemouth. Ja. Men vi går vidare. Det står fortfarande 4-3 till Otto. Vilket lag mötte Bayern när Kennedy firar genom att fånga en öl? Åh, det är en bra fråga. Det är ju efter en frispark han drar in. Alltså vi har ju verkligen prickat varandras svagheter här. Fast den här tycker jag inte den är... Ja, för dig är den ju såklart uppenbar. Nej, jag tänker att den så här... Och här kan jag ju faktiskt ringa någon. Åh, tråkigt. Ja, det tycker jag med när jag fick dit på... Det här är sista också. Är det? Mm. Åh, shit, då kan jag ju, kan jag ju fan bara bli... Vänta, jag kan bara spela lika just nu. Ja. Ja, jag börjar ju så att du får ju en till sen. Men jag vill... jag tror det... Oh, vänta. Nu fick jag en sån här polett. Men om du inte använder ditt hjälpmedel nu? Men jag måste göra det för att... För du kan inte göra det sen. Alltså jag kan ju ringa någon och sen så bara okej, han kunde inte heller. Mm, precis. Kan jag chansa, så jag ringer väl med frågan om vem jag ska ringa. Är Fabbe vaken fortfarande eller? Säkert. Får jag ringa en Bayern-polare? Nej, det är någon som chattar med honom. Tråkigt. Jag får ringa vem jag vill. Ja, tråkigt. Då ringer jag... Nej, vad kul. En Bayern-polare som ska kunna rätta. Och så måste han ju svara då mig. Det är det som är grejen med det hela. Ja, jag testar. Fabbe heter han i alla fall. Men det är fel, inte Astrand. Jag får hoppas han svarar bara. Du får ta tiden någon av er då.
Gör du det, Viktor? Från att frågan ställs. Jag lovar, han kommer inte svara. Han kommer inte svara. Fy fan, vad... Men du har ju, du hade ju, du känner som... Välkommen till Telenor Röstby. Då är det en bränn. Bränns den sista livlinjen. Jag svarar det som dök upp i skallen och det är Kalmar FF. Fel. Är det GIF Sundsvall? Nej. Där har vi det, blåvitt. Piss. Ja, då torskade jag nu då. Då vann jag. Fy fan, vad tråkigt. Oj, vad skönt. Fy fan, vad pissigt. Men du ska få en sista fråga och fira med. Precis. Det var kul om du hade såna frågor. Vill ha svåra frågor. Så vem spelade vänsterback i Leverkusen? Vad kallas för Mr. 100% i AIK? Marcus Jonsson. Ja, snyggt. Här kom din AIK-fråga. Ja, var det sista? Ja, men det är fint att vi kan gå ut på en Växjö-profil. Ja, verkligen. Men vad kul att vet jag vann. Vet du varför han kallades Mr. 100%? Han missade aldrig en straff. Eller han missade en i alla fall. Gjorde han det? Ja. 99%. Så det var någon träningsmatch. Han var... Nej, snyggt. Jag trodde faktiskt det jag... Så här, lätta, jag skulle frågor idag. Lätta frågor idag är ju någon som skriver i chatten där. Men det, så här, det är väl kul för er. Så här, då får ju ni kunna vara med. Tyckte det, och jag får vara kass. Uppenbart och ni... jobbigt, för jag tog bara tre. Ja, men de får känna sig mycket bättre än jag. Sen grämer jag mig över Paul Pogba och Rinkeby United. Jag tänkte svara det. Ja. Väggspel hade vi inget, va, Viktor? Nej, för skylla på Viktor. Ja, det var... Annars hade jag kunnat jämna ut. Jag skojar. För att man får ju två skulle poäng. Skulle väggspelet vara, vad skulle det vara för tema? Alltså, det vet man inte. Det väljer ju de andra. Ja. Men hade du kunnat vara vänsterfotade spelare i en GIF Sundsvall genom åren? Typ. Men väggspel är ju kul. Ja. Det hade jag nästan, jag ville nästan att du skulle. Ja, vi får skylla på våra kollegor. Svara rätt där. Men då hade du ju också Marcus Jonsson på sista där. Ja, så att, ja. Men ja. Jag trodde inte jag hade någon fråga kvar. Nej, men grattis. Vänta, vad står det? För att han har aldrig kört med livlinan och bränsle. Nej, men tack så jättemycket. Jag hade haft... det hade inte spelat någon roll nu. För att jag hade, om jag hade fått rätt på Bayern-frågan så hade du ändå tagit den sista. Så att det kvittar ju att han inte svarade. Nej, precis. Men det var det hela. Ja. Och du, det var kul. Går med 3 poäng in i helgen. Det måste kännas bra. Man hade velat få en överblick på tabellen. Ja, men det fixar vi sedan och lägger ut på våra sociala kanaler. Ja. Men vi tackar väl för oss och önskar er en trevlig helg där ute. Kör hårt. Tack så mycket. Bye.